Hej, välkommen till nytt video på min kanal. Idag ska vi faktiskt. Idag blir det en, vad heter det? En eftermiddag i lekstugan med Max. Och den biten kommer här. Hej då. Korv. Så jag ska in och hämta lite korv. Ska vi grilla och stäng dörren? Stäng dörren! Jag ska bara hämta lite... Ska bananerna vara korv? Visst, det kan de vara. Hämta lite korv! Du vill korv? Ja. Det fanns ingen annan... Kanske ser gul ut. Kanske ser gul ut. För då ska vi filma. Du åker hem om en minut. Den är inte gul. Ja. Nu ska jag ta och grilla. Och vi kan ta och pausa till resten. Så hej då. Nu har vi ätit. Ja. Ja, man ser det ingenting. Det är svart. Nej, det är bara skugga. Så jag har gått en liten kvälls... Eller ja, vi har gått en liten kvällsrunda. Och... Max, han kommer tillbaka när som helst. Men jag ska ta och gå och lägga mig. Hej, hej. Jag ska gå och lägga mig. Gör det då. Så, vänta. Oj, den här videon blev inte. Just jag ska redigera. Men ja, vi tar och hörs i nästa video. Kan vi nå 10 likes på den här videon, supernice. Men gilla, prenumerera ifall ni inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.